Vilket tal är störst och vilket tal är minst. Ja, det är väl lika bra att klura ut vad alla de här talen är för någonting. Eh, och vilken storlek, i vilken ordning de hamnar. 4 och -3, det är inga konstigheter. Problemet är ju med det här: Lg10 upphöjt till minus -4 och 10 upphöjt till -Lg3. Vad är det för någonting? Om jag börjar med det här: 10 upphöjt till -Lg3. Så när jag tar lg på ett tal. Så får jag ju som resultat exponenten eller tal som är exponenten till basen 10. Som ger det här talet som jag har tagit logaritmen på. Så i det här fallet så 10 upphöjt till lg 3. Det är detsamma som 3. Det här 10 och så sen upphöjt till lg. De tar ut varandra. Så resultatet blir en 3. Och så sen tittar vi på lg 10 upphöjt till minus 4. Och när jag tar logaritmen på tal så söker jag ju exponenten då till basen 10. Och Här har jag ju basen 10 och exponenten här är minus 4. Så om jag tar 10 upphöjt till det här talet så ska jag få det jag har tagit logaritmen på. Alltså då ska jag få 10 upphöjt till minus 4. Så Exponenten det är alltså minus 4. Så det där talet är minus 4 och det där talet är lika med 3. Och Då kan jag ställa dem i storleksordning. Från minst till störst. Vi skriver minst där. Och det är ju då talet som är minus 4, alltså Lg 10 upphöjt till minus 4. Det näst minsta det är minus 3. Och det som kommer sen, det är det här 10 upphöjt till Lg 3. Och sen kommer 4, och det är det största. Så.